kaputt. Ett. Två. Kör. Invändigt har vi nummer ett, Kung Edvard, som är snabbast ut. Utifrån kommer tre, Sobel Jocke, fyra, Le Baron. Blir galopp för nummer sju, Ramses Aran. Ett, Kung Edvard. Leder med nummer fyra, Le Baron, på utsidan. Klipp på ledan, åtta, Sukati Dream. Sedan följer två, Agrippina, tre, Sobel Jocke. Sedan som sjätte häst nummer 65 Anything. Där bakom är det sedan nummer 11 Wonderboy. 500 meter är 17,2. Ett Kung Edvard längden för åtta Soka till Dream och nummer 4 Le Baron. Sedan är det två Agrippina och tre Sobel Jocke. Där bakom 65 Anything som invändigt har nummer 5 Son Brick. Längre är i andra spår, där finns 11 Wonderboy. Sedan följer också nummer 10 Snipp och 12 Classic Kimble. Men leder det gör nummer 1 Kung Edvard. Med 4 Le Baron utvändigt upp till 1000 meter som då har öppnats på en 15,8. 1 Kung Edvard, 4 Le Baron för 8 Soka till Dream, 3 Sobel Jocke. Så är det 2 Agrippina och 65 Anything. Invändigt i fjärde par hittar vi sedan nummer 5 Son Brick, har utvändigt 11 Wonderboy. Avslutar ju 12 Classic Kimble och nummer 10 Snipp. Ut på den sista bortre långsidan och förändrat 1 Kung Edvard, 4 Le Baron för 8 Asuka till Dream och 3 Sobel Jocke. Sedan 2 Agrippina och 65 Anything där bakom nummer 11 Wonderboy. 1 Kung Edvard, 4 Le Baron. Attack i tredje spår från 3 Sobel Jocke följs i rygg om nummer 65 Anything. 1 Kung Edvard, före 8 Soka till Dream och 3 Sobel Jocke fram invändigt som fjärde, 2 Agrippina. I spåren också nummer 65 Anything. 1 Kung Edvard för 8 Soka till Dream och nummer 2 Agrippina. Långt ut kommer nummer 65 Anything och en längre ut kommer nummer 11 Wonderboy. 1 Kung Edvard leder, har någon längd till 8 Soka till Dream. Här kommer också nummer 2 Agrippina, men nummer 1 Kung Edvard har skaffat sig en klar ledning. Nummer 1 Kung Edvard. Ja, nu takten slår till igen på V64, plockar hem dagens andra seger och segervapnet nu. Kung Edvard tränas ut av Niklas Dyrberg. Kung Edvard som vinner sin första seger för året. Och applåder såklart för Johnny Takter. Måste ställa till mig ytterligare en liten överraskning på V64. Grattis igen Johnny. Tack så. Inga problem. Nej, som det blev så han var fin. Han, jag har inte jättekoll på hästen måste jag säga, men han hade ett vägvinnande steg. Bra driv igen. Ja, det var förstående körde jag. Typ. Ja. Mm. Fick bestämma lite som du ville också. Det var skönt såklart. Ja, och både och. Han gjorde ett bra lopp. Han började, jag ber inte om ursäkt. Hästen var fin. De har gjort det bra. Jag har sett det här paret med sina hästar. De har alltid haft snygga hästar och fina hästar så att de gör ett kanonjobb. Och sen när luckorna kom för dem som satt bakom dig så stack du undan. Det var inga större bekymmer där eller? Nej, det var inte det. Det vet man inte på förhand, det vet man nu. Det var, nej, det var ingen fara. Det tycker jag. Snygg dubbel Johnny, så är långt. Ja, tack. Grattis. Så. Tack så. Vi ska såklart byta ett ord med tränaren också, Niklas Dyrberg, som såklart är jättenöjd. Grattis. Ja, jättenöjd är jag. Jag har varit lite så frustrerad för att det har gått fel i loppen och så, men nu känns det bra. Mm. Kung Edvard som, ja, nu fick han sin första seger i år här. Ja, precis. Äntligen. Ja. Men du har ju, jag tror du har siktet rätt högt ställt såklart, det ska man ju ha, för du testar ju mot de bästa här i Derby Trial till exempel.
Ja, jag tyckte han gjorde det bra där och jag hade väl lite kämpat att han skulle passa på lång distans. Och vi siktar ju på derbykvalen här sen i augusti. Alltså. Ja, vad härligt. Ja. Ja. Även om det är amatörtränat så kanske vi kan med och hugga lite här. Ja. Får se. Ja. Hur lägger du upp det närmast nu, har du tänkt då? Kanske en liten träningsperiod nu och sen så försöker vi ladda lite något lopp innan derbykvalen. Stort grattis! Tack så. Niklas Nyberg som tränar Kung Edvard som här har vunnit Skånska Dagbladets lopp. I sulkyn, Johnny Takter.